Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja, Mattias, ny vecka. Redan imorgon väntar första matchen där vi tar oss an Luleå på bortaplan. Hur går tankarna inför veckan? Skönt att få spela match igen. Man vill nästan alltid ha de här tre veckors matcherna egentligen, så... Men nu har vi två matcher den här veckan, så då förbereder vi oss för det. Och sen så åker vi upp till Luleå imorgon. Det blir väldigt roligt. Ja, rolig match. Vad blir nycklarna för att vi ska lämna Luleå med tre poäng? Disciplinen skulle jag säga. Det gäller att vi är noggranna överallt. Luleå är ett skickligt lag när de får spela som de vill göra. Och de slår mycket i runden och går därifrån. Så det gäller att vi är disciplinerna på våra grejer vi ska göra, så kommer det bra. Ni har fått igång powerplay-spelet på allvar här på slutet. Vad har varit nycklarna till det? Först och främst har vi fått in bra pucktempo i linen där. Och sen har ju Kovars börjat göra mål också, så det är väl ett plus. Ja, du och Kovars verkar ha en liten speciell relation. Hur funkar samarbetet? Nej, men jag tycker det funkar rätt bra faktiskt. Men jag hade också gjort mål med att få sådana passningar. Så men det är kul att han gör mål. Det är bra för oss. Vi behöver många som producerar och många som gör mål. Och jag tycker det är väldigt roligt att en sån kille som Robin har tagit väldigt stora steg det här året också. Och utvecklats väldigt mycket. Och försöker ta med han till gymmet och göra de grejerna som jag gör innan matcherna också. Så han har följt med på det och jag tycker det är väldigt roligt att han gör det. Och sen är det fantastiskt roligt att få utdelningen också. Så får vi hoppas att han gör en mål mot Luleå här. Vem är bäst på att snacka, du eller Robin? Nej, det är jag faktiskt. Han är inte så bra på det, skulle jag säga. Om vi tittar i din kedja då, du spelar med Borna och Leino där. Hur har ert samarbete fungerat? Väldigt bra tycker jag. Vi har skapat otroligt mycket chanser. Vi kanske inte har fått in så jättemycket puckar 5-5 de senaste. Men överlag så tycker jag vi gör det väldigt bra. Så länge vi skapar de här chanserna så kommer målen komma och... Vi har sagt det nu att vi behöver komma in lite mer på insidan. Vi har varit lite mycket på utsidan kanske. Och gör vi det så kommer vi göra ännu mer mål. Och det är där målen görs i den här ligan. Det är liksom framför och det är dit vi måste ta oss. Inför den här säsongen skrev på kontrakt för Detroit och skulle lämna för NHL. Nu blev det en säsongstart här i Örebro. Många verkar veta att du ska lämna för spela NHL och när det ska dra igång. Jag läste något senast igår där. Vad är senaste nytt där? Ja, det är många som vet mer än mig och min agent och Detroit och alla. Så, alltså jag är här nu och kör så länge som möjligt, så länge det går. De siktar fortfarande på 1 januari och då är det en camp i mitten av december och 1 december skulle man åka över, men det är ingenting som är skrivet i sten eller någonting, så vi får se vad som händer. Jag får ta varje match, jag är här och varje träning. Jag trivs väldigt bra här och njuter av tiden att få vara här. Och när det väl är dags att åka över, då åker jag över. Men just nu så vet jag inte så mycket mer. Jag tror inte det är någon som vet egentligen. De håller på att ha massa möten om det, när det ska dra igång och inte dra igång. Så vi får se. Härligt, Mattias. Tusen tack och trevlig resa upp till Luleå. Tack så mycket, Ludde.